Nu, idag så ska jag att jag kommer att lägga ut många videos. Typ som jag spelar spel, challenge, mer saker än vad jag gjort. Ja. Så spelar jag typ FIFA. Crossroad. Och kanske lite NHL. Ja, men det var allt. Så kanske jag spelar lite socker på mobilen. Ja. Och kanske inte lite med team då, ut på 15 eller kanske ligger ut på tränarkarriär. Ja. Hej då!